Jag berättar om du berättar om du satt på bordet. Han säger att han berättar det om du berättar när du sitter på en lans. Ja. Jag tror han hoppar på det. Det beror på vem det är. Det är nog inte någon skäms jättevärd för att hålla inte lika snabbt. Nej. Och sådär liksom bör man. Där klockan på. Det känns som att man har över. Då kan jag avvakta. Vad sa du? Då kan jag avvakta, skriva.